Stockholm. En av världens vackraste och lugnaste huvudstäder. Men under ytan transporteras varje vecka flera miljoner människor med tunnelbanan. Det är ett enormt system med över 100 stationer. Det är Stockholms folktätaste och mest hektiska miljö. Operatörerna på Trygghetscentralen övervakar tunnelbanan med hjälp av 4500 kameror dygnet runt. De ser allt som händer och står i direkt kontakt med ordningsvakter, väktare, polis och SOS-alarm. De ser till att hjälp finns där det behövs för att Stockholms tunnelbana ska fortsätta vara ett av de tryggaste systemen i världen. Vi har en man som har kidnappat ett barn. Vi får följa det spännande livet och arbetet i tunnelbanan. Följ med ner i en värld där allt kan hända. När som helst, varje dag, dygnet runt. Det här är riktigt obehagligt att se faktiskt. Vakterna är snart på plats. Jag vill ha en ambulans till Slussen Norra. Står du in här? Ja. Fan, vad menar du? Jag vill... Gå härifrån! Du har avvisat härifrån platsen. Men jag vill bara här. Nej. Större ungdomsgäng som är här har cirka 15-20 personer. Det kommer stena nu. Är ni tar därifrån, tror ni? Kom. På Slussens tunnelbanestation har ordningsvakterna Robert och Fredrik precis gått på sitt arbetspass och kvällen har börjat lugnt. Karlsson, spaningen här. En klassisk rutt. Råtta under tåg. Exakt. Men du, han har faktiskt ett smile på läpparna. Han dog med ett leende, va? Det finns hopp för honom där uppe. Mycket bra. Ja, härligt det. Ah, ja. Rest in peace. Nej, rats in peace. Rats in peace. Ja, ah, vad bra. För att få åka i Stockholms kollektivtrafik krävs en giltig färdbiljett och att man inte är för berusad. Varför får jag inte gå på tunnelbanan? Snälla du, gör det lätt för henne. Lyssna bara på vad vi säger. Jag har förklarat nu för dig flera gånger. Gå därifrån, jag har aldrig varit så hjälper vi dig. Nej, men nu har du lärt dig någonting idag istället. Jag fixar det och går. Ja, lycka till. Kom igen nu, istället för att stå och tjafsa med honom så går du ut härifrån. Ni har betalat 37,50 och då vill jag åka så att ni kan jag få tillbaka mina pengar, tack. Ta det bästa sättet. Så, kom igen nu. Krogen, kan jag förstå. Men att man inte får åka tunnelbana, det är det konstiga för att jag lösa. Ta på Sveriges rikes lag. Va? Ja. Sveriges rikes lag? Mm. Vad fan, vad menar du? Att man inte får vara alkoholpåverkad. Enligt ordningslagens fjärde kapitel så får du inte vara alkoholpåverkad i tunnelbanan. Eller i kollektivtrafiken. Alkoholpåverkad i Sveriges rikets lag. Men vad fan säljer ni alkohol i det här landet då? Krogen har väl ingenting med tunnelbanan att göra? Det har du väl för fan? Nej, det har för alla inte. Som kommer hem från krogen åker tunnelbana. Nej, nej. Jag har åkt tunnelbana 30 år och jag har aldrig varit med om att man inte får åka tunnelbana när man är alkoholpåverkad. Nej, men du kan inte vara det. Det var 2013, man får inte vara. Nej, man kör bil! Det är ingenting som är nytt för 2013. Vet du vad man gör när man inte kör bil? Man åker taxi eller buss. Eller tunnelbana kanske? Nej. Nej, man åker inte tunnelbana. Nej, man åker inte tunnelbana. Läs ordningslagen. Herregud, vad... Läs vad det står på SSM-sidan. Du får inte åka alkoholpåverkad i tunnelbanan. Vad är det som är så svårt att förstå? Ja, en kaka vet jag. De är inte äckliga, men de är inte goda heller. Men de är så jobbigt bara för att man kan inte sluta äta dem. Frida och Nemo befinner sig i Söderort när de får ett larm från Jossan på Trygghetscentralen. 2970, TT. Kom. Ja. Fittja då, i biljetthallen ska vara någon påverkad man då, som stökar lite med ungdomarna på plats. Kom. Vi åker dit på alla tider. Tack för det, och klart slut.
Nu har vi skickat ordningsvakter till Fittja där vi har en berusad man som provocerar ungdomarna. Så de får skynda sig dit och se varför han håller på som han gör. När Frida och Nemo kommer fram till Fittja så är en Lugna gatan-patrull redan på plats. En man har retat upp ett stort ungdomsgäng genom att hota och skrika åt dem. Så han skriker jävla svarskallar typ, till ungdomarna. Ja, okej, så det är... Just, jag har hållit ungdomarna. Ja. Du kan inte hålla hand. Han springer till och skriker allt möjligt. Vad händer? Berätta för mig. De terroriserar bara. Okay. Frida och Nemo måste försöka hjälpa mannen att lämna platsen eftersom ungdomsgänget vill komma åt honom. Hur ska du ta dig hem? Är det med buss eller? Ja, det var tänkt så, men... Ja, men det skulle vara bättre om jag sätter på en buss direkt så kommer jag bort här. Det är inte speciellt säkert att just nu var kvar här. Nej. Nej, jag vet det. Jag har blivit skitrörd. Ja, jag vet det också. Jag har dragit hela framrutan. Jag hoppar upp och sparkar. Nej, jag drar en sten här. Ja, det är en sten. Läget blir mer och mer hotfullt när ungdomsgänget inte kommer åt mannen och börjar attackera Frida och Nemo. Nu kommer stenar nu. Ni också. Akta er. Fittja då. De har dragit framrutan på våran bil med sten. Ring polisen. Och nu så kastar de föremål mot oss. Större ungdomsgäng som är här då, cirka 15-20 personer. Fortfarande på området. Kom. Uppfattat. Kan ni ta er därifrån tror ni? Kom. Knivare! Robert och Fredrik har problem med att avvisa den onyktre resenären. Läs ordningslagen. Gå alltså, härifrån. För mig är det här helt... Den vägen. Är det någon som har hört att man... Har du druckit öl? Yes. Du får inte åka tunnelbana. Nej, man får inte... Lägg inte i det. Du vet, jag tänker inte bry mig om det. Men lägg inte i det. Jag tänker absolut lägga mig i detta. Okej, okay, det säger du när du kommer till polisstationen också. Gärna. Bra. Ska du dra mig till polisstationen? Vänta. Bra för förhindrande och tjänstutövning. Vet vad det är? Du har ingen tjänstutövning. Jo, det har jag. Nej, ingen. Om du hindrar min tjänstutövning, då åker du också ut därifrån. Men ni måste ha belägg för det där. Ja, för att du förhindrar vår tjänstutövning. Du lägger i vårt arbete. Men ni lägger er i andras liv. Ja, du får inte vara berusad när du åker tunnelbana. Det får man visst. Nej, enligt ordningslagens fjärde kapitel. Ja, så ska jag förklara för dig att du varken får förtära... Och du bör stoppa henne och honom och han där borta. Men vänta lite nu. Tror du att du kan mitt jobb bättre än jag själv, eller? Jag tror inte du kan jobbet, nej. Du tror inte det? Jag har 13 års erfarenhet av det här, så jag tycker du ska jobba här i 13 år? Ja. Då tycker jag synd om dig. Ja, då kan du tycka synd om mig. Verkligen. Mm. Men varför stod du här och snackar skit med en random dude som bara trakasserar er? Du lägger dig i vårat arbete. Men gör ert arbete då istället, eller hur? Tunnelbanan blir inte fan i alla fall. Gör ert arbete, så blir alla glada. Ja, gå härifrån istället. Absolut, visst. Jag kan förstå honom att han tycker att det är helt ologiskt. Men när en ordningsvakt, alternativt en polis, säger åt att du ska lämna området för att du är för berusad och att det kan vara en fara för dig själv på grund av att det finns strömförande ledningar här nere och att det är farligt med spårområden, då bör du lyssna. Nu kommer han igen. Nu kommer båda två. På Fittja tunnelbanestation har ordningsvakterna Frida och Nemo blivit attackerade av ett stort ungdomsgäng som kastat sten mot dem. Kan ni ta er därifrån tror ni? Kom. Knivare! Ja, vi skulle kunna röra oss härifrån. Vi åker en bit, kom. Nu när ordningsvakterna
och kommer till Fittja och ska kolla till den här mannen, så får de stenar mot sin bil och ungdomarna har kastat sönder deras framruta då. Så att vi tillkallar polis och fler patruller till platsen då när de behöver hjälp. 27.00 TC, kom. Ja, en position på 29.70 vill jag ha direkt, kom. De är i Fittja då, har varit på ett ärende, nu har de fått framrutan krossad med sten då. Så Fittja skulle jag behöva dig till, kom. Tack. Då vill jag att ni gör så här att 29.70, då vill jag att ni öppnar upp er radio. Att ni trycker rött så länge då, fast det inte är en röd tryckning. Och sen tryck så jag får informera mig om läget. Då vill vi veta att de kommer därifrån säkert. Kom. 29.70, fick ni det? Dra i överfallslarmet på radion så kopplar vi upp här. Kom. Ja, det är taget. Jag drar överfall i detta nu. Kom. Utmärkt. 29.50, börja rulla mot Fittja. Kom. Just nu så är det vår säkerhet som kommer i första hand, så att vi hoppar in i bilen. När Fredrik och Robert ska lämna Slussen så dyker den envisa mannen upp för en tredje gång. Men vad är det du inte förstår? Vad är det jag ska förstå? Sen blir polisstationen för dig. 6 timmar. Sex timmar polisstationen. Fattar du vad jag säger åt dig nu? Du ger inte dig några fler chanser. Fattar du det? Nästa gång du kommer innanför de här dörrarna, då åker du härifrån i polisbil. Shit, du andas som en... Förstår du vad jag säger åt dig? Du andas helt Nu lyssnar du på mig vad jag säger. Nu går du härifrån för ditt eget bästa. Ska du sluta kvällen hem till dig, gå härifrån nu. Annars blir det 6 timmar Norrmalm. Fyllecellen. Förstått? Eller Södermalm. Vilket som. Där det finns plats åt dig. Fattar du vad jag säger åt dig? Gå härifrån nu! Vad fan, vad menar du? Gå härifrån! Du har avvisat härifrån platsen. Men jag vill bara här. Nej. Det får du inte för jag säger åt dig ska gå härifrån. Du har själv dig att skylla. Du har inte lyssnat på vad jag har sagt åt dig. Jag har förklarat klart och tydligt vad som gäller. Du är fortfarande bara strunt i det vi har sagt åt dig. Nej, jag är inte strunt. Det är klart du har gjort det. Så du vänder in i tunnelbanan. Kan ni vakta tunnelbanan så går jag hem. Ja, jag vill se att du går härifrån först. Efter mycket om och men så väljer resenären att lämna platsen. Robert och Fredrik kan fortsätta sitt kvällspass. Homer and Bart do it, family style. Wonderful pistachios. Get cracking. Frida och Nemo befinner sig i Fittja där de fått ett larm om en stökig man som retat upp ett ungdomsgäng genom att skrika rasistiska ord. De blir själva attackerade av ungdomsgänget som kastar sten mot dem. Kan ni ta er därifrån, tror ni? Kom. Just nu så är det vår säkerhet som kommer i första hand. Frida och Nemo tar sig från platsen för att möta upp arbetsledaren Danne och tillkalla polis. Varför känner du om det tryggs då? Vi står på Fittja vägen på en liten korsning här bara. Sitter i bilen i detta nu då. 9.50, 9.70, då tar vi en ny brytpunkt. Självmacken, Slagsta. Slagsta, självmacken. 70 får det här, slutstopp. Ja, vi är polispatrull den första. Yttre bilen. Hej, hur vilka är det som har varit inne? De här två. Ja. Fått bilen. Är det okej, okay, eller? Ja, det är lugnt. Ja, det är lugnt. Det är bara bilen som... Bilen mår inte så bra. Nej. Och det var helt oprovocerat. Det var liksom inget... Nej, vi kom ju bara dit, ställde bilen och så skulle vi gå och prata med en herre som hade trackat om lite grann innan. Okej. Okay. Så vi kunde ta och se lösa situationen. Ja. Och så helt plötsligt kommer en gubbe in och bara, nu tar de sönder din bil. Eller en bil. Okej. Okay. Alla svartklädda huvud på när vi kom. Det finns ingenting att känna igen. De började direkt maskera sig när vi kom närmare bilen igen. Och så började de kasta mindre sten och föremål. Ja, då tar vi med oss det. Polisen bestämmer att alla bussar in och ut ska stoppas från Fittja centrum eftersom risken är stor för mer stenkastning och bråk. Den stökiga mannen kan därför inte lämna platsen. Polisen är orolig att ungdomsgänget ska ge sig på honom igen. Arbetsledaren Danne informerar Jossan på trygghetscentralen. För er känner om då så kommer polisen nu båda stoppa hela trafiken, busstrafiken, hela Fittja.
Och vi håller på att göra upp en insats då, där vi kommer hämta ut en äldre herre sitta och vänta på buss. Han som hade var med första ärendet som allting hade startat. Kom. Ja, för kännedom då, så ser jag precis i kameran här att de har kastat in en kundvagn mot mannen där. Och mannen har även lämnat biljetthallen nu, enbart för kännedom. Klart sett. Ska vi se. Den här herren, han var inne i biljetthallen nu. Ja. Då det var han som fick, han fick en kundvagn över sig skickad utifrån, inne i biljetthallen. Han var låst sen? Ja. Ja. Sen har han klivit ut och då har vi inte sett att han kliver in igen. Okay. Spärrvakten får vi inte tag i. Okay. Han svarar inte på sin telefon, inte sin fasta telefon eller mobilen. Vi har ropat ut i högtalarsystemet på stationen. Men spärrvakten, han har släckt ner kuren och förmodligen finns där inne i säkerhet. Då. Han har satt sig i säkerhet. Okej, okay. Så han sitter bara där och väntar på ja, att komma. Men vi får inte tag i honom på något sätt. Okay. Den här herren, han ligger kanske förmodligen ganska illa till. T-centralen patrullerar ordningsvakterna Per och Fredrik. De rör sig ner mot biljetthallen. Nu har den där pulsen lagt sig lite. Ja. Nu har de landat, de som ska vara på stan. Hörra. Hej kompis. Hur mår du? Ja, men du är lite onykter. Jo, det är det. Du är ganska mycket onykter. Lite. Mycket. Mycket öl. Mycket sprit. Ja. Du är lite för full för att få åka tunnelbanan. Tunnelbanan? Nej. Jo. Nej. För din egen säkerhet. Du vinglar för mycket, vilket gör att du kan ramla ner på spåret. Eller att du kan somna. Du får inte åka tunnelbanan. Du får gå upp där, åka buss eller taxi. Tunnelbanan ner. Nema. Ja, tunnelbanan. Husby. Centrum. Ja, Husby. Men du får inte åka tunnelbanan. Ja, inte dricka. Du går och vinglar. Tyvärr, så är det. Det är reglerna. Man får inte vara för full. Ingen tunnelbana. Du har druckit för mycket. Nema tunnelbana, njet. Vi går upp där. Kom. Vi går upp. Vi går där. Så, njet tunnelbana. Jag håller i dig lite, ja. Du vinglar. Inte tunnelbanan. Men du, nu börjar synas att det är slagsida på folk. Ja. Lite lätt slagsida. Ja, lite information till er. Två OT-bussar kommer rulla in Fittja. Resterande... Herren är i biljetthallen nu. Herren är i biljetthallen. Ja, uppfattat. Ser du vad ungdomarna gör, frågas. Kom. De är inne i biljetthallen. Nej, jag såg en ungdom med lila munkeljacka bara som gick in efter den här herren. Vänta. Men han har klivit ut nu och herren sätter sig i biljetthallen nu på en bänk. Då. Kom. Då kan vi kanske göra så. Om 4 minuter så går första tåget därifrån. Ja, då ser vi om han hoppar på. Då ser vi om han hoppar på den då. Ja, jag har fått kontakt nu med spärrvakten och den här herren har gått ner till plattformen då för att ta nästa tåg. Kom. Skitbra. Tack för all hjälp. Du, vi hörs väl igen. Ja. Är det för? Ja, nu har polisen lagt ner insatsen då. Mannen som var på plats har lämnat med tåg och är utom fara. Och sen även kunde ingen av ordningsvakterna peka ut vem av ungdomarna som hade kastat sten på deras bil. Så just nu känns det skönt att ingen av dem har blivit skadade och att vi kan fortsätta med vårt nu. Frida och Nemo åker tillbaks till Fittja tunnelbanestation för att se till att spärrexpeditören mår bra.
Robert och Fredrik har förflyttat sig från Slussen till Vasagatan vid Centralen för att se till att allt flyter på vid busshållplatserna. Tja, du har en buss bakom dig. Det är en fart till busshållplatsen. Tack så mycket. Tja. Jag måste rapportera någon. Den där Mercedes står det tredje natt i rad. Stör oss liksom. Vi kan inte köra in på den här. Okej. Okay. Ja, vi kan kolla det. Vad var det? Nej, Mercedes längre ner. Han har ingen förare i sig. Men han har tydligen stått där 3 meter idag. Han har stått 3 meter? Han har inte fått några p-böter eller någonting. Ja. Nej, inte mycket man kan göra liksom. Det är bara att ringa. Kolla med Tryggsy då. Tjena Tom, 3220. Tjena. Jag var närmast på polisstation. Vad har hänt för någonting? Jag vet inte vad fan som har hänt. Jag är inne i Rich, du vet, jag har stil och så här. Jag går på den andra ställe bakom hörnan. Vad heter den där då? Sop. Ja, där. De gillar inte det. De har någonting problem med sina tjejer. Right. Jag får där. De slår mig ner där var det väg. Jag har fått falt fett av mina ansikten. Jag ser det. Ja. Ja, du vet, jag vet att det finns en jävla massa vittne och bla bla bla. Ja. Ja, man måste anteckna det. Jag sa det så här. Vet du vad? Jag har rådat jävla massa världens mot banker och så här. Jag skulle kunna mula dig som en liten skit här. Men vet du vad? Jag gör inte det för min sons skull. Jag har slutat med allt det här. Det är bra. Jag har rånat minst 30 banker i det här landet. Och jag har sökt mig i snutorna med AK-47 år. Och jag kan säga så här. För det har inte hända någonting här. Det är någon som betalar för det här. Men jag menar den här. Jag vill anmäla den här grejen. Då får du ringa till polisen. Ja, exakt. Telefontaxen där. Som är fucking dörrbanken. Lycka till. Jag kan säga, Victor, jag mular dem som är Victor. Åk till stationen. Nu gör du med dem. Oj, oj, oj. Vi går uppåt igen. Vad säger du då? Ska vi gå tillbaka till den där busshållplatsen? Ja, vi gör väl det då. Robert och Fredrik rör sig ner mot T-centralen när de blir anropade av Anna på trygghetscentralen. 3240 trycks det, kom. 40. Ja, blågången då. Ska tydligen vara 3 personer som bråkar. Håll på och söker av i kameran och kolla om jag ser något. Kom. Ja, blågången. Det är taget på vägen. Nu slår de på varandra. 3240 trycks det, kom. Kom igen. Ja, för information där så slåss de i detta nu då. 2 personer och så är det några tjejer som är med. Ja, så ni får gärna skynda på där. Kom. Ja då, vi är på väg ner från söder i detta nu. Och vi är på väg ner mot blåa den änden då. Full slagsmål, kom. Både sparkar på varann och en kille ligger ner, så att sånt här är riktigt obehagligt att se faktiskt. Vakterna är snart på plats. Vakta! Flytta! Gången på T-centralen är det vilt slagsmål mellan både tjejer och killar och stämningen är riktigt hotfull. Ordningsvakterna Robert och Fredrik är larmade. Ja då, vi är på väg ner från söder i detta nu. De både sparkar på varann och
en kille ligger ner. Så att sånt här är riktigt obehagligt att se faktiskt. Vakterna är ju snart på plats. Akta! Flytta! Nu går han ner mot plattformen där. Ja, det jag ser nu då, det är att ena killen springer ner mot plattformen och den andra killen springer efter, så att de har inte alls någon tanke på att sluta bråka, det kan jag säga. Det är bråttom så att det brutala slagsmålet inte fortsätter någon annanstans på T-centralen. Vad händer? De hoppar på mig. Är det han som har slagit dig eller? Ja. Tjena. Vad som hänt? Han flög på mig. Han flög på dig. Okej, jag slog henne också. Din kollega där borta, håll den. Mannen där borta som är blodig. Han vägrade sluta. Han är inne efter. Vi gick härifrån. Vi gick hela tiden och försökte gå härifrån. Han fortsatte och ville bråka. Jag vill bara hem. Du vill bara hem. Vi vill bara hem. Ja. Men nu är det så här, ni får följa med ändå. Så får vi reda upp det här med han där uppe också. Kan vi lämna upp lite? För innan vi släpper det så vill jag höra vad han har att säga där uppe. Men det är jag med. Kan vi lämna upp lite? Nej, det kan vi inte göra. Okej. Jag menar, för jag ska inte jobba med det. Ja, jag vet. Men det är så, är man ibland i bråk, då får man ta konsekvenser. Ja, också. Så följer med upp. Så försöker vi reda upp det här. Det råder delade meningar om vad som hänt. Robert och Fredrik tar med sig paret för att möta upp polisen som kallats till platsen. Men på perrongen stöter de på ytterligare två tjejer som varit inblandade i slagsmålet. Du sparkat mig i magen och du slog killen som var där. Och du sparkade på straff. Va? Du är en elak människa. Killen slog aldrig dig. Va? Du slog honom hårt och så far. Ja, din kille slog till mig. Och du såg det till mig. Du slog ner i golvet. Ja, jag blev fast där nere med ett vittne. Som ligger på golvet. Du till mig strömde hennes hals. Fakta, du är en aggressiv människa. Du ska fan i fängelse. Ja, vänta då. Jag har polis på plats. Kom. Han behöver hjälp. Tjena, det finns en man där uppe. Som har blod i munnen. Det här vittnet säger att hon ska ha slagit henne. Okay. Alltså det är som... Det är bara en cirkus eller? Precis. Han säger att han har puttat den här personen som blöd. Han är där uppe. Ja, han står här uppe i blågången. Medan Fredrik informerar polisen så håller hans kollega Robert kvar den andra mannen som varit inblandad. Som målsägande så... Har inte ni någon rätt att hålla kvar? Nej, jag tyckte att vi har två personer. Vi har två personer där nere också, vet du. Vad är det som har hänt? Det är inte riktigt vad vi fick för anrop i radion då. Det är inte riktigt det anropet vi fick i radion. Och de kameror som vi har i tunneln här säger en helt annan historia. Så det stämmer ju inte riktigt. Polisen tar över ärendet och kommer gå igenom övervakningsbilderna och förhöra samtliga inblandade i slagsmålet. Vilka kameror är där, Tarsson? Det är okay. den där ja. Och den där uppe. Ja, perfekt. Jättebra jobbat. Ja, ja men, tack. Ja, då är vi klara nere i blågången då. I en annan del av T-centralen patrullerar ordningsvakterna Per och Fredrik när de får ett larm från Therese på trygghetscentralen. 3240 till Trygsekom. 3240 lyssnar till Senora. Kom. Då ska ni få möta upp en norrgående linje 13 som ankommer TC 0053. I V2:an södra änden så ska det sitta någon och sova då. Kom. Per och Fredrik börjar söka igenom tåget. De har ingen aning om vad de har att vänta sig. Hej fröken. Hallå. Jag är Chris. Är det din? Ja. Okej. Du är vid T-centralen nu. Okej. Är det hit du ska? En liten fråga.
Är du i tillräckligt bra skick för att ta dig vidare? Var ska du någonstans? Var ska du någonstans? Jag ska till Oxberg. Kan du bara kolla din plånbok så att det inte är någonting borta? Eftersom den låg bredvid dig. Nej, det är bra. Det är nämligen så att du är lite onykter. Och nu satt du och sov. Ja. Vänta, får jag ringa? Hallå? Jag är vid T-centralen. Här är jag. Men det är min pappa. Okej. Hej, jag heter Per, ordningsvakt på T-centralen. Hej. Hej. Är det din dotter som jag står här bredvid? Okej. Okay. Hon säger att hon ska åka någonstans mot Åkersberga. Ja, men det var bara det att hon kommer norrifrån, så hon har sovit sig förbi. Och det är det att hon är ganska berusad. Och jag vet inte när sista tåget mot från nästa station går. Typ 1. Ja. Nackdelen är att jag är rädd för att hon kan somna igen och det är jättelätt att bli av med diverse grejer och sånt. Nej, men jag håller koll. Ja, jättefint i alla fall. Jag ska försöka hitta en bra lösning som kommer upp till Danderyd. Jättebra, tack. Hej. Tack. Jag kollar T-centralen. Vill du hjälpa stava? Nej. Där har du 0138. Då går nästa. Det är en halvtimme dit. Det jag vill att du ska göra. Vi kommer gå ut här borta. Sen vill jag att du går antingen till 7-Eleven eller McDonald's. Uh-huh. Köper någonting att dricka. Någon liten hamburgare eller en korv med bröd. Och sen kommer du tillbaka så åker du upp till Danderyd. Hej. Vart ska du någonstans? Östermalm? Södermalm. Södermalm, ja. Du var lite trött kanske. Löser du det härifrån nu? Mm. När du är pigg och kry? Bra. Det vanligaste när de brukar somna är att plånbok och telefon brukar försvinna. Nu hade du tur, nu var ingenting borta. Så att... Och din pappa sa att han skulle försöka hålla kontakten på telefon, så att du vet. När du kommer upp för den här trappan så går du till höger, cirka 100 meter. Som ligger McDonald's där. Jättefint. Lycka till. Här, trappan. Här. Gå upp för trappan här. Tack, hej. Hade du något annat eller? No. Tåg efter? Ja, still sovande väckt. Ja. Var är tjejen här? Ja. Hon var lika trött hon. Arbetsledaren Kalle befinner sig på Fridhemsplan och ska snart gå av sitt arbetspass när han får ett larm. Ja, patruller till slussen då, 22:50, jag flyttar överfall. 37:00. Det är ett stort bråk på slussen och två kollegor har tryckt på överfallslarm. Kalle och fler ordningsvakter plus polis är kallade till platsen. Tryckte jag att det är 2:40, vi kan åka ner till 9:40 till slussen. Ja, gör det då. Vi vet inte riktigt vart de är då. Vi håller på att gå igenom kamerorna. Senast de har haft är att de har lastat bussar ner på norra då. Jag återkommer om jag hittar dem där. Det är allt jag vet tyvärr. Ja, det är taget. Vi får rulla. Bussen norra, skynda på. Vi ser inget i biljetthallen. Jag tror att de är ute på busstorget av att döma av ekot där. Ah!
New from Domino's, the iCarumba Fajita Pizza. Delicious strips of tender chicken fajita on a thin crust base. Sorry, I blew it, Forest Boy. Pizza truck! Oh, no! Hey, hey, hey! På Trygghetscentralen anropar Anna ordningsvakterna Per och Fredrik. Hon har sett en mystisk man försvinna in i tunnlarna efter att stationerna har stängt. Det är södergående röd som man ska komma fram i då. Kom. Ja, då är det en resenär som har beslutat sig för att ta en genväg. Han går på spåret mellan två olika stationer. Och då kan man ju tänka att det kan ju inte vara någon fara som trafiken har slutat gå som vi gör vid den här tiden. Men det är livsfarligt för att det är arbetslok och det är transporter utav tåg och sådär. Så han kan verkligen bli överkörd. Vad sa du? Mot en södergående röd. Är det södergående röd? Ja. Ja, då måste vi ner den. Filip, vart är han nu? Exakt. Samtidigt som Anna försöker finna mannen som försvunnit in i tunnlarna är Kalle på väg till ett stort slagsmål på Slussen där två ordningsvakter tryckt på överfallslarm. Polis och fler patruller är kallade. Slussen norra, skynda på. Vart är resten någonstans? När Kalle kommer fram till Slussen är det kaos och som arbetsledare samlar Kalle på sig så mycket information som möjligt och dirigerar folk dit de behövs. 37.00 går in. De har sprungit upp gula gången. 32.40, 37.00. Har ni någon info? Ja, det verkar vara full fight i gula gången då i Slussen. Den andra gärningsmannen verkar vara kvar också då. Det är det vi har just nu. Kom. Gula gången, gula gången. Gula gången. Slagsmål där uppe. Samtidigt som Kalle skickar polis mot bråket i gula gången så hjälper han en ordningsvakt med att omhänderta en av gärningsmännen. Ja, men du uppfattat att vad har ni för position? Kom. Hur är du? Kom. Lyssna nu. Det gör du inte lättare för dig själv, okej? Nej. Okej? Ja. Ska vi göra det på ett lugnt och fint sätt? Va? Ja. Ja, jag vill ha en lägesrapport här uppe från gula gången. Han är på igen nu. Men, två kollegor skadade. Jag slagen. Ja. Kalle får reda på att fler ordningsvakter fått stryk och blivit skadade. Han tar sig upp till gula gången för att se hur illa det är. Hur är det med er? Det var huvudsak, jag skit ont. Vet du där? Står du illa? Ja. Jag illa. Så där. Det var här, det är skit ont. Jag ska ha jag tar hit en ambulans som får kolla på dem. Trygg C, 37.00. Ja, jag vill ha en ambulans till Slussen norra som kan kolla upp de skadade kollegorna. Är det lugnt med dig? Ja, ja, fan. Har du möjlighet? Jag ska skriva en anmälan och ta fram mamma och lärningsen. Ja. När kaoset lagt sig så är det två personer som omhändertas av polis för våld mot tjänsteman. Ja. Hur går det? Det är bra. Vart var du fick en spänn? Överallt. Alltså? Ja, fast han fick inte till sådana hårda. Mm. Men... först hamnade han nere. Ja. Han fick till både smälla på mig och min kollega. Ja. Jag skulle smita. Så kom vi ikapp honom. Vi ligger där till slut så bojar vi honom. Så lämnar honom själv med honom. Han har bojad. Mm. Springer bort och bara han är där uppe. Så kommer upp och det var fullt box där. Den där killen där uppe. Det såg ut som han slog sönder båda två där uppe. Ordningsvakterna som skadats i bråket tar som hand om ambulanspersonal. Och Kalle fortsätter sitt nattpass. Ja.
Samtidigt på T-centralen har Per och Fredrik fått ett larm om en mystisk man som försvunnit ner i tunnlarna och går längs spåren. Södergående röd. Är Södergående röd? Ja. Ja, då måste vi ner den. Det är absolut inte bra att gå längs med spåret. Oerhört farligt. Dels med strömskenor och passerande arbetståg. Filip, vart är han nu? Exakt. Ja, han ska tydligen precis ha kommit fram i tunnelmynningen där. Kom. Ja, det är taget. Jag har tippat 20 meter bakom honom. Så vi löser det här. Återkommer. Slut. Jag har bara knåtat. Ja, varför då? Det visar sig att mannen irrat runt i tunnlarna efter att ha blivit inlåst på en station och inte kunnat komma ut. Han följer lugnt med Per och Fredrik mot utgången. Jag har gått upp till utgången på stationen, men där har jag inte gått att komma ut. Okej. Okay. Och sen så vandrade jag längs spåret fram till hit, för jag trodde att det här var så sannolikhet att någon på något vis skulle komma och tappa in mig. Ja. Eller ut mig snarare. Ja. För att jag råkade missa sista tunnelbanan från Ropsten. Och sen har jag hamnat här. Har du gått från Ropsten hit? Ja. Jag navigerat via en karta jag hittade på internet från 1972. Du har det löst det ganska bra då? Jag är men, ganska nöjd, men... Det är fortfarande jävligt dumt att gå på spåret. Tar du det här? Nästa gång ringer du det numret. Tack så jättemycket. Så kommer det till folk som kan släppa ut det. Ja, tack så jättemycket, för att det tar lite tråkigt liksom. Men en jävligt skarp anmaning, gå inte på spåret. För kommer du åt den där lilla strömskenan så då är det grillad. Jag valde att gå på andra sidan. Ja. Även om trafiken har slutat så går det i arbetståg. Det har jag också förstått, för att jag har gömt mig för två. Ja. Men det finns även transporttåg som kommer och de går bra fort. Och det är inte säkert att du hinner upptäcka dem. Eller också. Jag upptäcker dem, men du har ingenstans att ta vägen. Ska du låna lite sprit åt händerna? Du har varit lite skitig. Jättegärna. Jag är bara nöjd att jag har tagit mig ut och att det har gått bra liksom. Var ska du nu då? Nu tänkte jag att jag skulle ta mig vidare till Döbensgatan. Men dit hittade jag utan karta från 1972. Men vi säger lycka till i alla fall. Ja, jag önskar dig en fantastisk fortsättning och kväll. Detsamma. Ja, då var den spårgående mannen uppe och har gått vidare till fots. Kom. Eller någonting om du hör mig. Kan du bara backa undan? Backa undan! Hörru! Vad gör du för något? Är han här nere? Ja, han är nere på spåret nu, 37-0. Ja, det är uppfattat. Tack. Det här är inget tunnelbanekort. Nej, det är inte mitt problem. Och vi frågar om det.